Hej, vad kul att du har hittat min bilkanal på nätet. Ja, bil och bil förresten. Idag ska det inte handla om bilar utan tvåhjulingar om motorcyklar. Jag får många frågor och har sammanställt några av de inslag, reportage och tester som vi hade under årens lopp. Och jag tycker vi börjar med 1987. Då gick vi ut med tips hur man väljer rätt MC för en 18-åring. Och lite förvånande kanske det är när tipset är att satsa på en tung motorcykel direkt. Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Ja, så var det här med motorcyklar då, och där finns mycket att säga och det finns många fallgropar. Speciellt om man är 18 år, just har tagit sitt tunga MC-kort och står inför att köpa sin allra första motorcykel. Och en som stämmer in på den beskrivningen har vi med oss här i studion. Välkommen säger jag till dig, Mattias. Tack. Du har samma intresse gemensamt med Peter. Välkommen Peter. Tack. Skillnaden är att du har kört motorcykel i, jag tror det är 17 år och du har avverkat många mil. 25 000 mil ungefär. 25 000 mil och du är aktiv inom SMC, Sveriges motorcyklisters centralorganisation. Du har en gedigen erfarenhet på det här området som du nu ska dela med dig av. Ja, Mattias, nu ska vi titta på några cyklar som du kan tänkas vara intresserad av. Vad är det här som du sitter på? Ja, den 350, tvåtaktig. Den är klart vass. Den går bra, den är mycket billigare i försäkring och inköp än typ en större grej. Ja, det här med försäkring måste vi titta på då. Du bor i Falun i zon 3 och du försäkrar den här cykeln halvårsvis i helförsäkring. Men du har ingen bonus. Nej. Då kostar den här 1700 kronor i halvåret. Är det billigt tycker du? Ja, jämfört med andra tunga cyklar så är det. Ja. Cykeln i sig själv kostar 38,9. Och det här är en 87a. Den har ganska vass motor, tycker du inte det? Jo, den går bra. 60 hästar, är det inte för mycket det? Nej, det beror på hur man kör. Vad ska du med så många hästar till då? Ja, det är alltid kul att ha. Ja, men det här är ju en tvåtaktsmotor. Den är lite nervös, den är lite svårkörd då. Nej, men det är inte så farligt. Jag tror jag kan klara av det. Tror du verkligen du klarar av det? Ja. Den blir lite hetsig. Man får ju behärska gashandtaget lite grann. Jo, men det gäller bara att veta när den kommer. Jag skulle inte rekommendera att du köper den här cykeln. Och jag skulle heller inte rekommendera att du köper den här. Ska vi titta på den? Det är en 750. En Suzuki. 100 hästar har den. Det är väl bra. 64 000 kronor kostar den. Det är en typisk bancykel. Ska du provsitta den? Försäkringen går på 6 500 för dig. Ja. Är det bra körställning? Nja. Det är väl inte man ska köra långt eller? Det här kan ju inte vara något bra att ha bruden med på. Jo, då hänger hon tvungen att klänga fast. Dessutom har den rätt så mycket kåpor och grejer som är dyra om något skulle hända om man skulle köra i kull. Ja, men det har hon inte tänkt göra heller. Men en sån här är du inte intresserad av i alla fall? Nej, det är klart. Han är lite dyr. Ska vi titta på en annan som du kanske är intresserad av? En 1500 kubikare. Den här inbjuder till ganska lugn körning. Det vore väl bra för dig? Ja, kanske. Ska väl ha något som är lite mer. Lite roligare att köra. 125 000 kronor går den på. Den kostar 9 900 att försäkra. Det är lite saftigt. Ja, men det finns fin utrustning på den. Den har packfickor med centrallås. Den har en färddator och den har en stereo. Det här är ganska bra volym. Det här vore väl något för dig? Jo, det skulle inte vara så dumt. En stereo kan ju impa på brudarna på stan, eller hur? Det är det. Ska vi titta på en annan cykel som jag tycker är lämpligare för dig? En 600. Och det här är en Yamaha 600, den är begagnad. Det här är en 85a. Den har 72 hästkrafter. En fyrtaktsmotor. Ska du provsitta den? I begagnat skick går den här på 27 000 ungefär. Och den kostar cirka 4 000 att försäkra. Ja, det var inte så farligt, men
Jag tycker den här vore lämpligare för dig. Den är lättare att utrusta. Du kan sätta på en störtbåge om du vill det. En motorskyddsbåge. Mm. Nej, men jag tycker ändå att 350 den är fränare. Den är, om man ska ha ett tag så blir det inte så stor skillnad för pris heller. Men tror du att du kommer ha 350 ett tag då? Tror du inte att du kommer byta upp det kanske till en 600 kubikare i alla fall? Så har jag gjort under åren. Ja, det är möjligt. Då kanske det vore lika bra att köpa den här fyrtaktsmotorn som håller länge. Som är lite lugnare. Du kan lära dig att köra den här i lite lugnare körstil. 350 är ju en typisk bakhjulsåkarmotorcykel, eller hur? Det är väl ingen större nackdel. Ja, men det är väl inte så bra att åka på bakhjulet igen, eller hur? Nej, inte igen förstås. Men det här kanske vore någonting för dig? Ja, kanske det. Det säljs fortfarande nya sådana här 600, det är 87-er. Och de säljs för 38 000. Mm. Ungefär samma pris som 350, fast den är billigare försäkring. Ja, men det här är min rekommendation till dig, att du köper en 600 kubikare. Typ den här motorcykeln. När du nu har gjort det, har du några pengar över tror du? Ja, det blir en slant över. Det är bra. Om jag köper den här. Och då har du tänkt att köpa skinnställ, hjälm, skor? Ja. För pengarna? Ja. Ska vi gå över och titta på lite utrustning som finns här? Okej. Här har du lite utrustning som du behöver ha. Bland annat skinnställ. Det har du väl tänkt att köpa? Ja, det är klart. Det finns ju skinnställ som är mer eller mindre vadderade. Men det viktiga är att du har ett skinnställ. Mm. De kostar ungefär 2000 för det enklare och 4-5000 för ett lite mer vadderat med väst. Mm. Skor har du tänkt att ha med? Ja. Det finns rejäla skyddsskor här som är bra vid regn och rusk. Rejäla handskar vid regn och rusk. Mm. Och en hjälm måste du naturligtvis ha, ja. Eller hur? Ja, det är klart. Ska du ha en öppen hjälm eller en integralhjälm? Det blir en integral. Då ska vi ta och testa här hur du ska bära dig åt när du provar en hjälm. Sätter du på den där. Då ska du göra ett så kallat hjälmprov. Då ska du skaka på huvudet först och se till så att hjälmen sitter fast ordentligt. Och som ni ser så gör den inte det här. Och sen ska du göra ett vridprov. Mm. Då vrider man av hjälmen så här. Och går det att vrida av den, då sitter den för löst. Mm. Ja, och då återstår att se vad Mattias väljer för någonting, för att 18-åringen och experten inte var helt överens, det märkte vi tydligt. 18-årige Mattias ville helst ha en lättare motorcykel med mera ös i, medan expertrådet var att satsa på en tyngre motorcykel redan från början, kanske då som begagnad och någonting att växa i. Ja, det kan man verkligen kalla höjdare. Vad har ni fått idén till den här? De här motorcykeln har vi byggt för just som dragplåster på motorcykelns dag. Och den första motorcykeln som Lidköpings MC-klubb byggde då, det var världens längsta motorcykel. Och den var faktiskt 8 meter lång och hade plats för 23 personer. Och är då noterad i Guinness rekordbok som världens längsta. Och nu har ni gått på höjden? Nu har vi gått på höjden, ja. Och den är alltså 2,5 meter hög, den här motorcykeln. Och vi försöker också få den noterad i Guinness rekordbok som då världens högsta motorcykel. Vad säger bilprovningen om den här? Ja, det blir spännande att se. En provtur kanske kan resultera i ett världsrekord i antal 3 på besiktningen också. Vi får se. Ja, ni är ju kända för era tokroliga motorcyklar. Vad kommer härnäst? Vad har du på gång, Thomas? Ja, nu har vi gjort världens längsta och världens högsta. Så nu tänkte vi att nu ska vi gå på djupet med våra projekt. Så det här är alltså en ubåtsjaktmotorcykel vi har konstruerat den här gången. Det måste du förklara vad det är. Ja, det är en vanlig 350 fyrtakt som vi har försett med snorkel för att få in friskluft. Och den är ju då variabel, så man kan faktiskt ha den bra mycket längre än vad den är här. Och förser den då de dubbla förgasarna med friskluft. Avgaserna går ut här och elsystemet är helt inkapslat, så att det går alldeles utmärkt att köra väldigt djupt med den här. Den här funkar under vatten alltså? Ja. Vad har man för praktisk nytta av det? Ja, det står ju här att den är gjord för marinens räkning då, men de har ju inte nappat på det här, de har inte köpt våran idé än. Vi vet ju att de har problem med de här
varelserna som springer på våra skär. Så vi har sett det som ett transportproblem att få fast de här. Då kan de ju förfölja de här i hård terräng och även ute i sjön en bit och kanske få tag i de här osannolika varelserna. Det låter som 1 april där, men jag vet att det ligger lite allvar bakom. Ja, det är ju så att vi vill väcka uppmärksamhet framförallt på våren då. Vi vill ju att bilisterna ska vakna till och titta sig en gång extra i korsningarna, för att det är då vi motorcyklister vaknar till och då ska även bilisten vakna till. Och det här är ett sätt att dra uppmärksamhet till våra arrangemang runt om på vår sidan. Ja, utvecklingen har gått snabbt när det gäller motorcyklar och det här ska vi återkomma till i ett kommande program. Men redan nu vill vi visa en teknisk nyhet som kanske blir vanlig i sommar, nämligen en backande motorcykel. En motorcykel försedd med backväxel. Ja, det blev en hel del motorcyklar i Trafikmagasinet under årens lopp. Och vad vi ska titta på nu, det är provkörning av 4 olika typer av motorcyklar. HD är väl den mest exklusiva av den alla. Världens äldsta MC-märke tror jag det är förresten. Och vi jämför den lite grann med att glida runt i en 60-tals amerikanare med 4 hjul, fast det här handlar om 2. Ja, motorcykeln, den anser många vara ett lika säkert vårtecken som Tussilagon. Över 100 000 motorcyklar räknar man med kommer ut i trafiken i sommar. Och marknaden av både nya och begagnade cyklar är också rekordstor. Men det är lätt att hamna snett som kund, speciellt med den nya försäkringsklassningen. Utbudet är både stort och varierat och i år räknar man med att cirka 20 000 cyklar kommer att byta ägare. Vi har valt att titta närmare på 4 huvudtyper. Nu sedan Husqvarnas fabrik i Sverige har försvunnit så kan amerikanska Harley Davidson ståta med titeln världens äldsta MC-märke. Och det snart 90-åriga varumärket är mer inne än någonsin. För är det någon motorcykel som gäller bland trendfolket så är det just Harley. Att köra amerikansk MC är ungefär som att köra gammal amerikansk 60-talare. Det är stort, komfortabelt och drivs av en jättemotor med massor av vridmoment. Den här FX Lowridern har en 1340 kubiks twin. Effekten uppges inte från fabrik, men vi vet ändå att den ligger runt 65 hästar. De japanska tillverkarna har under många år byggt motorcyklar som liknar de amerikanska förebilderna. Och de är också billigare och mer tillförlitligare, men den äkta känslan går inte att kopiera, säger Harley-fansen. Även om Harley vinner terräng så är det de renodlade sportcyklarna som säljer bäst. Det här är en av de senaste storsäljarna, Yamaha FZR1000. Det här är cyklar som kräver mycket av sina förare. De är extremt snabba. Vi ska jämföra med en Porsche 928 som behöver 6 sekunder för att nå 100. Den snabba Porschen verkar trött och orkeslös jämfört med den Formel 1-explosiva cykeln. Ja, sportcyklarna blir allt mer lika racermaskiner för bantävlingar och det betyder också att fjädringen är hård och styrningen nervös ute på vanlig väg. Och av 6 växlar finns knappast möjlighet att använda mer än 2 innan farten är olagligt hög. Kanske är det här att se som extrema leksaker. Ja, FZR är extrem i många avseenden. 5 ventiler per cylinder har den. De 4 cylindrarna utvecklar 100 hästkrafter. Bromsarna. Ja, hela maskinens yttre vittnar om att förebilden är en racermaskin, en motsvarighet till bilarnas Formel 1. Bara en omgång däck till den här maskinen kostar runt 1500 kronor. En helt annan typ är touringcykeln, gjord för långresor med bekväm körställning och rejäl vindruta. Dessutom har den stora packväskor och är överhuvudtaget mycket för den som söker hög komfort.
I stan och på småvägar kan de vara svåra att manövrera. Vikten ligger runt 260 kilo. BMW har valt en fyrcylindrig radmotor med bränsleinsprutning till sin K100LT. BMW-cykeln var också den allra första med låsningsfria bromsar i standardutförande. Ja, det handlar verkligen om hög komfort, snudd på lyx i såna här sammanhang. Instrumenteringen, den är enkel och föredömlig. Och stereo är standard. Och bland mer eller mindre nödvändiga reglage så hittar vi också cigaretttändaren. Ja, touringjättarna, de får ändå ge plats för en MC-typ som slagit mycket nere på kontinenten och kanske också kommer att göra det här. Och det är inte så konstigt att den här maskinen blivit populär. Den är billig både att äga och köra. Honda 650 Dominator. Ja, den är lätt med sin encylindriga motor på 650 kubik och 46 hästkrafter. Fjädringen är bekväm och klarar potthålen i vägarna, för även om den mest ser ut som en maskin för skogen så är den faktiskt tänkt att rulla på vanlig väg. Cykeln är oöm och klarar också mindre omkullkörning utan verkstadsbesök. Och till skillnad från renodlade offroadmaskiner så har den här både elstart och också kick om batteriet skulle strejka. Lättkörd både i terräng och framförallt på väg. Det är omdömet om vad många anser ska bli den nya trenden inom MC. Offroad-maskiner anpassade för dubbslitna och dåligt underhållna svenska vägar. Ja, här har ni fått möta fyra representanter ur det stora motorcykelutbud som ni kan förväntas träffa på i butikerna i vår. Ett starkt alternativ till just den här modellen är naturligtvis en begagnad motorcykel. Utbudet är jättestort efter den stora motorcykelboom som var i början av 80-talet. Så att det går lätt att hitta en modell som är prisvärd och ger en massa motorcykelåkning för rimliga pengar. Prisbilden då? Ja, den är intressant sen försäkringspremierna har höjts mycket kraftigt för just lättare cyklar. Anledningen är att de lätta motorcyklarna med mycket effekt i förhållande till vikten är inblandade i många olyckor. Istället har de tunga maskinerna med måttliga motorer gynnats, bland annat HD:n. I det här utförandet så är inköpspriset 93 400 kronor. Mycket pengar, ja visst, men Harlin anses ha ett mycket bra andrahandsvärde. Försäkringen. Ja, vi har valt att titta på helförsäkring under ett halvår och utgått från 50% bonus i zon 4. Och då kostar HD:n 2779 kronor i försäkring. Yamaha FZR 1000. Ja, det är en extrem sportcykel med 100 hästar. Inköpspriset är 77 000. Men här är försäkringspremien hela 6895 kronor under samma förutsättning, avsevärt mer alltså. Touringmaskinen som vi presenterade, ja, det var BMW K100LT. Den har en prislapp på 96 200. I försäkring kostar den 4441 kronor, också det per halvår alltså. Och så har vi då terrängcykeln som går lika bra på väg, den som också är en verklig trendcykel. Ja, med sina 650 kubik och 46 hästar så kostar den 41 000 i inköp. Och här kostar halvårspremien 2 779 kronor, lika mycket som för HD:n alltså. Ja, de här siffrorna de visar ju tydligt att man inte ska glömma bort att kolla vad försäkringen kostar, för den kan ge en rejäl kalldusch. Ja, i början, 1980, då hade vi inte några resurser själva för att göra någonting vettigt på motorcyklar. Så vad jag gjorde, det var att jag köpte in ett inslag från Tyskland. Och så här sa man om motorcyklar i Tyskland på den tiden.
ska handla om säkerhet på två hjul. Cyklister till exempel måste bemästra en rad naturlagar, något som vi tar för givet. Och ännu svårare blir det vid såna här balansakter. På vägen kan en felaktig viktförskjutning bli direkt allvarlig. Om alltså tyngdpunkten förskjuts så måste man också hitta balansen på nytt. Det betyder att så fort hjulet fått ordentlig fart så är det lättare att hålla balansen. Ju högre fart man har, desto säkrare håller man balansen och ju långsammare det går, desto svårare har föraren att hålla balansen och därmed kursen. Vid cykling blir det vingligare. Också det hänger ihop med naturlagarna. Personbilen har en låg tyngdpunkt. Trots det påverkas föraren av tyngdkraften. Det är även om man lutar sig inåt i kurvan aldrig så mycket. Motorcykelföraren jämnar ut centrifugalkraften genom att luta sig inåt i kurvan. Hos tvåhjuliga fordon ligger tyngdpunkten högre. Den ligger högre ju lättare fordonet är, det vill säga närmare föraren. Och på cykeln är det människan som är det tyngsta. Men om man plötsligt måste ändra körriktning, då förlorar man balansen. Tungt bagage på pakethållaren kan ge problem. Det behövs bara en oavsiktlig vridning på styret för att det ska gå galet. Motocrossförare besegrar naturlagarna genom knep. De behärskar inte bara sin egen kropp och motorcykeln utan har också den riktiga känslan för farten och terrängen. Hastighet uppstår enkelt uttryckt genom en rörelse, genom ansats och avstamp. Men hastighet är inget trolleri. Det gäller bara att handskas med den och beräkna dess krafter. Till exempel känner det ingenting till hur mycket man än gasar i uppförsbacken om motorn är för svag. Se upp, bommar. Nu gäller det inte bara att ha bra bromsar utan också att ha säkerhetsavstånd till framförvarande. Vespan här tycks inte köra speciellt fort, men hur fort han i själva verket kör och vad vikten betyder i sammanhanget får han klart för sig vid en nödbromsning. Bilföraren är tämligen väl skyddad av plåt och bilbälte. Men vad har motorcyklisten för chans i samma situation? En god bilförare förväntas köra omtänksamt, alltså förutseende. Han ska känna sitt fordon och riktigt kunna bedöma bland annat väggreppet. Det gäller i lika hög grad föraren av tvåhjulingar, för det är bara då han kan klara av de besvärliga situationerna helskinnat. Med fyra hjul så har man alla fördelar. Här ett bromsprov. Fyra fordon med samma hastighet. Förarna av tvåhjulingarna får sämre resultat. Det kan man hålla i minnet. Den nackdelen kan man bara ta igen genom speciella färdigheter. Som exempelvis att behärska tekniken, känna till naturlagarna och undvika farliga situationer genom att köra omtänksamt. För då, men bara då. Skänker kanske farten en känsla av frihet. Frihet på två hjul. Ja, det våras för hojen. Det var ett inslag som återkom varje vår. Och många år så var det Bodil som tittade på vad MC-mässorna hade att erbjuda som i det här fallet. Ja, det börjar bli dags att damma av motorcykeln där hemma. Det här är förresten Yamahas senaste sportmaskin R6. Men jag förstår att det är föga inspirerande att tänka MC just nu. Slingriga sommarvägar, och de känns mycket avlägsna så här års. Men att drömma är ju tillåtet. Sprillans nya Triumph Sprint ST, Aprilias länge motsedda RSV 1000 och BMWs fräscha sportboxer. Det var på MC-mässan i Göteborg de fanns. Det där
här, det var ljudet av världens snabbaste serietillverkade motorcykel. Och så här ser den ut. Suzukis nya GSX 1300R Hayabusa. Ja, den lär vara ett fartmonster i ordets rätta bemärkelse. Ja, här går det minst sagt undan. Hayabusa, som förresten betyder jaktfalk på japanska, garanterar spränga den magiska gränsen på 300 km i timmen med marginal. Cykeln har som synes stått många timmar i vindtunnel för att få den riktiga aerodynamiska formen. 215 kilo och 175 hästkrafter och en design som liknar en korsning mellan rymdfarkost och insekt. En ytterst välkommen nyhet för alla MC-spekulanter är att branschen äntligen insett att det ska inte vara dyrare att köpa cykel i Sverige än ute i Europa. Den här säsongen har nypriserna generellt sett sänkt. En av förra årets stornyheter, Yamahas R1, har till exempel blivit ett par tusenlappar billigare. R1 har förresten i år fått en lillebror R6, en extrem sportmaskin på 600 kubik som är tänkt att bli bäst i klassen. Ny motor på CBR 600F. Ja, hela cykeln är förresten ny. Honda har gjort en riktigt intressant sportmaskin. Och här finns mer att se. Ja, titta här. I Hondas monter så hittar vi någonting som egentligen är namnet på en playa på Kuba. Men nu har den fått låna ut sitt namn Varadero till en riktig äventyrshoj. Honda har tagit sin stora starka V-twin på 1000 kubik och satt i en offroad-hoj som ska vara både kul att köra och bekväm. Här har vi riktigt offroad-stuk. Highlander är en 950 kubiks V2 från Småland. En grusmiskare som det jublas över. Återstår att se om projektet överlever ekonomiskt. När Husqvarna såldes iväg till Italien på mitten av 80-talet så förlorade vi ett kärt gammalt svenskt märke. Men kvar i Sverige så blev ett gäng konstruktörer som ville fortsätta göra motorcyklar. Så de skapade en helt egen, och man får väl säga att de lyckades ganska bra. Det är här långt ut på vischan utanför Laxå som de görs. Motorcyklarna som satt skräck i stortillverkarna. På sina första 10 år har Husaberg plockat hem 17 VM-guld i enduro och cross. Mission Impossible, säger de. Det borde inte gå, men de har gjort det. Jo, med tanke på vår storlek så är det som vi gör ganska omöjligt eftersom våra resurser jämfört med våra konkurrenter är oerhört små. Jag skulle kunna tänka mig att våra 1500 motorcyklar som vi gör per år, det gör våra konkurrenter under vår första fikarast på förmiddagen här. De är 33 personer som sätter ihop endurocyklar, 4, 5 och 600 kubikare och så en 500 och en 600 crossmaskin. Hela cykeln från ramen till motorn görs här. Det skulle faktiskt vara möjligt att ringa och tala direkt med den som har satt ihop just min motor. Och dessutom kanske få ett givande snack. För många av de anställda är nämligen själva MC-entusiaster. Det har alltid varit en dröm att få både köra cykel och skruva cyklar. Alltså. Det är verkligen roligt att få jobba här. Har du något speciellt förhållande till just Husaberg? Ja, jag har en egen cykel hemma då, som jag köper. Och det är en väldigt bra cykel. Så du tävlar? Jag tävlar lite enduro, ja. Kör du motorcykel själv? Ja, lite, ja. En Husaberg förstås? Nej, det gör jag inte. Vad kör du då? Yamaha. Husabergaren är en ren tävlingscykel. Filosofin är ready to race. Cykeln ska kunna gå direkt från fabriken och vinna ett nationellt mästerskap utan ombyggnad. Ah, det är förfärligt jobbigt men jättekul. Men nu är ju det här ingen leksak och jag är inte speciellt bra på det heller, så att jag tror jag lämnar över till någon annan som kan det här bättre.
Husabergaren är lätt för att vara fyrtaktare, 107 kilos torrvikt konstruerad av svenska järnor. Men numera är företaget dotterbolag till österrikiska KTM. Men Husaberg poängterar att de är fristående med egna idéer. Nytt för i år är bland annat ett unikt digitalt tändsystem och det blir mer nyheter så småningom. Vi ska ju leva imorgon också. Och för att klara det så måste vi ha nya fräscha bitar. Och det har vi på gång. Kan du avslöja någonting då? Nej, kan inte göra. Ingenting? Nix. Det är hemligt. Ja, den som lever får se. Den här koden är förresten också en husabergare. Fundera på om den kan vara någonting för Karl Ingmar. Med K1200LT tar BMW upp kampen med Honda Goldwing. CD-växlare, rumpvärmare och backväxel, allt finns. Och designmässigt förpassar den ju Goldwingen till stenåldern. HD har ny motor. Twin Cam 88 är den största nyheten på 15 år i HD-stallet. Stor och stark, 1440 kubik och modernare med sina dubbla kammar. Den sitter i Dyna och Elektra-modellerna och är redan en bristvara. En egen stötstångsmotor har förresten Yamaha satt i sin enorma Wildstar. 1600 kubikaren som faktiskt är riktigt snygg. Och när vi ändå är inne på ämnet kopior, varför inte visa Kawasakis version av en Indian sent 40-tal? Och vad är det här, en Triumph? Nej, Kawas W650. Vi hade faktiskt tänkt att provköra den här, men det visar sig att det finns ingen motor i den så det går inte. Det här är alltså fake. Den riktiga motorn den kommer på plats först i mars. Så fram till dess så kan man väl säga att det är garanterat fritt från oljeläckage trots att det är en kopia av en gammal engelsman. Bodil, att du är en hängiven hojåkare, det vet vi ju, men det var många tjejer där tydligen i år. Ja, det var roligt att se. Det var jättemånga tjejer som var där och inte bara tjejer, det var väldigt blandat. Det var mycket äldre, det var barnfamiljer. Så det tyder ju på att motorcykelintresset är brett här i Sverige. Vilken typ av hoj tror du kommer att vara trendsetter i vår? Och det går nästan inte att förklara eller säga så där. Jag tror att glidarna de fortsätter hålla greppet om marknaden faktiskt. Mm. Så att det är säkert glidarmodeller, men offroad det kommer stort också. Den där du hade valt åt mig, den tycker jag var en höjdare. Men varför fyra hjul? Så slipper du stödhjulet. Ja, det är det var säkrast. Inte snällt sagt. Ja, om HD är en klassiker så är väl BMW det också. Vi besökte museet i München och tittade både på bilar och i det här fallet på BMW-motorcyklar. Och vi fortsatte till Berlin och fabriken där hojarna skruvades ihop. BMW producerade motorcyklar åt tyska armén Wehrmacht. Modell R75 med sidovagn gjorde tjänst i Rommels ökenarmé och på ostfronten. Fyra terrängväxlar och drivning också på sidovagnens hjul fick den att klara både ökensand, kyla och snö. På MC-sidan fortsatte utvecklingen med erfarenheter från kriget. Det här är en känd polismotorcykel i många länder, bland annat i Sverige. Idag dominerar BMW Europas MC-industri. Den brittiska är nästan bara ett minneblott. Nu kommer konkurrensen från Japan. Och det märks att de tyska teknikerna sneglat österut när man tagit fram MC:n för slutet av 80-talet. Det är en modell med fyrcylindrig radmotor, byggd på samma idé som bilmotorer, men anpassad för just MC. Och det gör den här motorcykeln extra avancerad. Den, liksom övriga BMW-cyklar, tillverkas i den forna tyska huvudstaden Berlin. Fabriken är modern och i hög grad automatiserad. Berlin kan nu sägas vara centrum för Europas motorcykelindustri. Jag får många frågor om Christer Glennings inslag om motorcyklar och mopeder och jag har plockat fram ett av dem. Här kommer det. Alltså här år är det väl många som går i tvåhjulstankar och inte minst så många ungdomar som gärna tänker sig en ny moped. Vi ska titta på ett par nya mopeder och det här är en av dem. Det kan vi säga ett mellanting mellan skoter och vanlig moped. Det är en japansk Honda som heter Valaro och den har en hel del finesser. Bland annat elstart sitter här uppe, men det finns också en kick på den. Sen har den något så ovanligt som aluminiumfälgar som är lackerade och det är ju ganska ovanligt på moped. Sen här under sadeln finns en liten finess.
ett bagageutrymme som är så pass stort så att man faktiskt får in en hjälm. Och då kan man alltså lägga ner sin hjälm när man parkerar och låsa om den så den inte blir stulen. Men det finns naturligtvis också mopeder för den som vill leka motorcykel. Och den här motorcykelliknande moppen kostar hela 16 495. Den andra är heller inte gratis, den kostar 10 900. Möjligen var det bättre förr, i varje fall när det gäller priser, för att det var betydligt billigare. Här har vi en klassisk Monark motorcykel, en 250 från 1952. Och det var på den tiden den fattige mannens bil, kan man väl säga. Det var en sån som man åkte till och från jobbet med, och den var så egoistisk att man till och med bara hade en enda sittplats. Fanns ingen möjlighet att åka med på den en gång. Men 50-, 60- och 70-talen var ju engelsmännens tidsålder när det gäller motorcyklar med alla de stora märkena. Och den här som är en BSA Golden Flash från 1955, det är en tvåcylindrig 650 kubikare. Den får väl vara en bra representant för när engelska motorcykelindustrin var som störst. Det här var en sån cykel som man naturligtvis också åkte till och från jobbet med, men framförallt så använde man den under långa, trevliga semesterturer. Det var i mitten av 80-talet som engelska Triumph dog som motorcykeltillverkare. Då gick de i graven ihop med många andra engelska klassiska märken som AJS, BSA, Matchless, Norton och många, många flera. Den engelska motorcykelindustrin var död, utkonkurrerad av japanerna. Men idag så är engelska Triumph tillbaka med den här cykeln och faktiskt flera andra i ett modellprogram som är högst modernt och, kan man väl säga, ser ut ungefär som japancyklarna gör idag. Men det roliga i den hela sagan är väl att japanska tillverkare idag börjar titta på hur engelsmännen såg ut på 60- och 70-talet. Ja, det är faktiskt sant. Det här är nämligen en japansk Kawasaki Z4 1100. Den har visserligen dubbla skivbromsar fram, den har en fyrcylindrig motor på 73 hästar. Och baktill så hittar vi svängarmsfjädring i bästa 60-talsstil. Den har också en ganska enkel instrumentering och inga kåpor alls. Så 60-talslook har den, men den har definitivt inte 60-talspris. 84 900. Men det här är en helt modern Triumph Trident Sprint 900. Den kostar 94 500 och då är den minst lika modern som moderna japancyklar. Trecylindrig motor på 100 hästar. Men det finns förstås alltid nya trender inom det här med motorcykelåka, och det är inte att fränga omkring på såna här snabba cyklar. Nej, det är istället att ge sig ut på grusvägarna och åka lite lugnt och värdigt. Den här nya trenden kan man väl kalla för, ska vi säga, offroad touring. Och då behövs det en helt annan typ av cyklar än snabbhojar. Det här är en riktig glidare. Det är en japansk Yamaha med riktig Harley Davidson stuk. Modellen heter Virago 750 och den kostar strax under 60 000. Det är ingen utpräglad snabbhoj utan en glidare. V-motorn ger 56 hästkrafter och mycket krom är det ju. Det här är mera en riktig terrängcykel och den heter Yamaha Tenere. Den har en encylindrig motor med 5 ventiler per cylinder och 48 hästar. Det är en bekväm cykel att åka på även om det skulle vara lite tuffa vägar. Och för att förbättra komforten så finns det gastrycksstötdämpare bak. Priset för den här Tenere är 57 900. Ja, det här med offroad touring, det kommer från USA som så mycket annat inom motorcykelindustrin. Och jag har nog säkert inte fel om jag tror att det här också blir sommarens stora fluga här hemma. Ut på grusvägarna och må bra. Men det här är förstås ingen grusvägshoj. Det är den mest moderna motorcykelindustrin idag kan förmå. Yamaha GTS, en revolution. Framförallt den här framgaffen, det är en enkel svängarm som arbetar helt oberoende styrning. Den har också fått en så kallad Delta-ram, där motorn är en av bärande enheterna. Dessutom så har den låsningsfria bromsar och katalytisk avgasrening. Den har också en fyrcylindrig motor som är på 1000 kubik och 100 hästar. Och prestandan, ja, den är riktigt duktig. Den är nästan som en Formel 1-bil. Den här framhjulsupphängningen ger ingen nigning vid bromsning och det betyder säkrare köregenskaper. Det här är också deltaramen där motorn ligger inbyggd inuti. Och från motorn så kommer 4 stycken avgaspiper som går genom den katalytiska avgasreningen. Och därmed minskas också avgasutsläppen högst avsevärt. Ja, det är en tjusig maskin. Det är den första riktiga maskinen
där nytänkandet har fått råda i alla avseenden. Men när smakar det så kostar det sannligen också. Priset är 121,9. Men det var inte bara nya motorcyklar som intresserade Christer. Lika mycket var det att skruva själv och titta på de här gamla klenoderna som han gjorde i det här reportaget. Mikael Gävert i Oskarshamn vill ha mer motorcyklar i Trafikmagasinet, och visst ska det bli det. Håll till godo. Det här är härliga ljud från en svunnen tid. Så låter det nämligen om gamla motorcyklar som kanske i många år stått som vrak, övergivna i någon lada och nu renoverats upp till nyskick. Men hur blir man då intresserad av något så pass udda som gamla motorcyklar? Det är ju i allra högsta grad teknisk kulturhistoria, motorcyklismen och framförallt då motorcykeln. Så här kan det börja. Det här vraket som är en god bit för entusiasten var 1928 en ny Ariel. Så här kanske den ser ut om några år. Det här är förstås ingen Ariel, det är nämligen en engelsk Rudge från 1933. Men det är ett bra bevis på hur gamla fina motorcyklar kan renoveras upp till nyskick. Ja, det går förstås åt massor av skruvartimmar hemma i verkstaden för att få allt att passa. För att hitta alla rätta delar och sen få ihop allt så att den färdiga motorcykeln får rätt utseende och framförallt rätt funktion. Det betyder naturligtvis mycket letande efter delar. Och för att vara på den absolut säkra sidan när man renoverar gamla motorcyklar så samlar man på sig, ska vi kalla det för bra att ha-grejer. Och det ställer man i hylla på hylla. Förr eller senare kommer de här bra att ha-grejerna till användning. Och behöver man inte prylarna själv så går det alltid att byta med någon annan som kanske har exakt rätt pryl för den egna motorcykeln. Och skulle inte det heller fungera så får man helt enkelt själv tillverka de delar som behövs för renoveringen. Det betyder förstås mycket jobb och kostnader. Ett besök i renoveringsverkstaden kan bli rena historieparaden. Kommer ni ihåg den här? Tjeckiska Java CZ som användes bland annat av svenska försvaret. Det är förklaringen till den gurburgröna färgen. Och här handlar det om en 30-tals TT-räser med riktig Japp-motor och gamla engelska BSA. Ja, det var utländska motorcyklar det. Men svenska då, som exempelvis Husqvarna, hur var de tekniskt sett på 30-talet? De är väl nästan ett strå vassare. Det är väl bara att de tillverkades i så få exemplar så att de kom inte ut i världen så att folk kände till dem. Men de var nog kvalitetsmässigt mycket bättre. Ja, tänka sig. Nu när gamla fina Husqvarna inte ens är svenskt ägt längre. Sådana här godbitar för motorcykelentusiasten kan man hitta på många svenska museer. De här de kommer från Motorcykelmuseet i Surahammar och det är ett av de största motorcykelmuseerna i Sverige. Ja, det finns en hel del att välja på i sommar för bil- och MC-intresserade. Tyvärr kan det vara lite si och så med skyltningen till många museer. Bäst information om öppettider det får man förresten hos den lokala turistbyrån. 92 så skickade vi iväg Glänning på MC-mässa för att berätta om vad som var på gång. Han tittade på allt från Vespor till HD men fastnade också för en Husqvarna motorcykel och blev lite smått irriterad när han såg att det stod inte Made in Sweden. Det stod något helt annat på den. Harley Davidson, en klassisk motorcykel, en av många tunga hojar som har missgynnats av de svenska försäkringsreglerna. Men nu vet man att det är de lätta, snabba hojarna som varit överrepresenterade i olycksstatistiken och där har myndigheter och försäkringsbolag tagit hänsyn till och man har utformat nya regler för försäkringar som gör det ekonomiskt möjligt att äga tunga hojar. Och på något sätt så har HD och andra tunga motorcyklar kommit att ersätta Porschen för framgångsrika affärsmän. Det ser vi exempel på inte minst här vid den internationella MC-salongen i Tokyo. Jo då, det är helt riktigt. Japanska samurajer gillar numera amerikanska Harley Davidson. Den motorcykeln har blivit väldigt populär här i Japan och då ser den ut så här, HD på japanska. Men Japan, de kan också.
Det här är nya Honda CBR 900 som väntat bli en storsäljare. Och det här blir Nostalgi, en nytillverkad Honda CB 750 som ser ut som när den kom 69. Ja, det fanns förstås massor av modern MC-teknik på Tokyo-salongen. Teknik som blir allt mer och mer avancerad. Inte minst för att tekniken först används på tävlingsbanorna. Rothmans Honda, som vunnit nästan allt som kan vinnas i road racing, görs nu som vanlig gatucykel 125 eller 250. Honda NR750 med ovala kolvar, V4-motor och 8 ventiler per cylinder fanns naturligtvis också. Ja, som alltid är en sån här salong ett försök att känna varåt modvindarna blåser. I år verkar det vara åt skoterhållet. Här nya Yamaha Fly One. Även italienska Vespa kommer. Ja, förr i tiden så ansåg man väl att motorcykeln var den fattige mannens bil och man försökte på olika sätt göra det bekvämare för motorcyklisterna. Man klädde in dem med plåtar och paneler och benskydd och lite av varje. Men det där slog väl aldrig riktigt för bilen tog över. Men idag så är det ju faktiskt en innegrej att köra motorcykel och då har det här med inklädda motorcyklar kommit tillbaka för att det ska bli bekvämare. Och då ser det ut på det här viset. Ja, det finns många förslag på hur motorcyklar kan kläs in. Men det finns också inklädsel med rolig teknik. Eller vad sägs om det här? Både drivning på fram- och bakhjul. Ja, det är Suzuki som kommer med det här vildmonstret med den här roliga tekniken. Och titta bara på instrumenteringen som ser ut som rena flipperspelet. Det här är förresten en modetrend idag i Japan med tvåhjulsdrivna motorcyklar. Här är ännu ett exempel på temat, men det är väl kanske lite väl rymdinspirerat skulle man kunna säga. På avancerat tema kan man väl också säga att det här är. Den driver förstås inte mer än på det här som är här bak och det är snarast larvfötter och det påminner väl mest om en snöskoter. Rolig leksak för fjällvärlden om den nu blir godkänd här hemma förstås, och det är ju inte alls säkert. Men det här är i alla fall ingen leksak utan en i högsta grad allvarlig tingens, nämligen en ambulansmotorcykel. Men inte för att ta med patienter hem, nej, för att ge dem snabb vård utan när de är skadade. Och här bak finns det både syrgastub och slemsug. Kagiva, det är ett italienskt motorcykelmärke som haft många framgångar på tävlingsbanorna. Numera så äger Kagiva-fabriken också gamla fina svenska Husqvarna, ja i varje fall namnet. Så det där med Husqvarna made in Sweden, det är numera inte alls aktuellt. Nu är det Husqvarna made in Italy, Italien. Och det är kanske en tagg i ett gammalt svenskt motorcykelhjärta. Nåja, apropå italienare, Ducati är ett annat gammalt fint italienskt märke och det hänger fortfarande med. Ducati är väl kanske mest känt för avancerad teknik med sina racer och sportmaskiner. Man presenterar naturligtvis den nya generationen av sportmaskiner som följer upp gamla racertakter från Ducati. Och det där med att köra motorcykel på racersätt, det visade man förresten också i Monten hur det ska gå till. Men Ducati, som också äger Morini, visade det här. Och det är ju en minst sagt Harley Davidson-inspirerad motorcykel från Italien. Och det är väl ett bevis gott som något på att det här med shopperliknande HD-stuk nu är verkligt populärt. Jag vill tala om nostalgi förut. Här är mera. Äkta 50-talsstil för nya Yamaha SRV 250. Den har skivbroms fram, V-motor och blinkers, annars ser den allt ut som en 50-talscykel. Ja, det är vad MC-industrin idag visar upp. Vad som blir populärt, det återstår väl att se. Säsongen är i alla fall igång. Ett nytt spännande trafikmagasin kan ni se som vanligt om 2 veckor. Andra serieprogram kanske redan har tagit sommarlov, men trafikmagasinet fortsätter som vanligt. Hej! Gillade du det här så häng kvar i den här kanalen. Jag laddar upp nya klipp nästan varje dag. Ha det bra nu.